Motiveringen låter: med stil och känsla och med en mästares förfinande handlag lyfter vinnaren, titta, redan där är fel, vinnaren råvarens naturliga smaker och egenskaper. Genom ett utomordentligt kockhantverk har han skapat ett stycke modern svensk gastronomi. Inte dåligt, va? Bravo! Då så, då har det blivit dags. Gastronomiska akademins mejerimedalj i guld går till... Filip Fastén! Nämligen så att bara för man vinner årets kock, vilket Filip har gjort, så är man inte invald i föreningen årets kock. Nej, exakt. Det är en helt annan femma. Det sker alldeles kanske någon gång i framtiden. Vem vet? Vi ska försöka höga Filip här nu lite grann innan han ska iväg på presskonferens alldeles här nedanför. Filip, kom med dina känslor. Ja, först och främst, jag ber om ursäkt. Känslan tog över. Det är för sent. Ja, det räckte. Det räckte. Ja, jag svär nu, förbannat skönt verkligen. Det är svårt. Det blir också, jag gick ut sist tillbaka in i köket, man hinner aldrig så ventilera vad som har hänt eller någonting, och sen där. Underbart. Stort grattis. Stort grattis Filip. Bra jobbat. Fantastiskt, fantastiskt. Härligt. Ja. I väg nu på pris på presskonferens. Ni tar hand om Filip, ni alla i pressen. Vi tittar in i kameran. Vi torkar av lite champagne. Anders, tusen tack för en fantastisk dag. Tack själv, Rickard. Hoppas ni har haft det trevligt där hemma, och ni som har tittat på hela tävlingen från start till mål. Ja. Vi har haft det jättebra här. Vi har en vinnare, Filip Fastén, årets kock 2014. En fantastisk matlagare. Vi är tillbaka nästa år. Tack så mycket för idag. Tack. Ha det gott. Hej.